Och här är Ekoredaktionen med ett sammandrag av torsdagens nyheter och en väderprognos. Regeringens förslag om löntagarfonder som lades fram idag innebär att 5 fonder inrättas nästa år. Fonderna får 400 miljoner kronor per år att köpa aktier för fram till 1990. Pengarna tas via vinstdelning och genom höjd ATP-avgift. Varje fond får äga högst 8% av ett börsföretag. 2 av fonderna ska placeras i Mellansverige, en i Norrbotten, en i västra Sverige och en i södra Sverige. Förslaget om löntagarfonder går nu ut på remiss till lagrådet och en proposition till riksdagen läggs omkring den 10 november. Folkpartiets ledare Bengt Westerberg säger idag att samma dag som förslaget läggs fram för riksdagen kommer de 3 borgerliga partierna att tillsätta en gemensam grupp som ska lägga fram förslag till hur fonderna ska avvecklas efter en eventuell borgerlig valseger 1985. Moderaternas ledare Ulf Adelsson säger att med förslaget om löntagarfonder har regeringen förklarat krig mot en stor del av det svenska folket. Centerpartiets första vice ordförande Karin Söder säger att regeringen Palme med dagens förslag har visat sin totala okänslighet för folkmajoritetens önskan att fullfölja en positiv samhällsutveckling på marknadsekonomins grund. VPK-ledaren Lars Werner säger att det är bra att regeringen lagt fram ett fondförslag, men enligt Werner är det ett urvattnat förslag som handlar om en utvidgning av AP-fonderna. Grafiska fackförbundets överstyrelse har beslutat att kalla till en extra kongress den 18 och 19 januari nästa år. Anledningen är den så kallade TIFA-affären som nu har utretts inom förbundet. I utredningen sägs att förre ordföranden i Grafiska fackförbundet Stig Nilsson och de 2 direktörerna Bertil Sjöndin och Per-Ivar Eriksson i Malmöföretaget Perfekta misstänkt för ekonomiska oegentligheter. Det gäller bland annat misstanke om brott mot aktiebolagslagen i samband med ett privat lån till direktörerna. I utredningen sägs att det nu är åklagarens sak att väcka åtal. Grafiska fackförbundet köpte i våras genom sitt företag Perfekta tryckeriaktiebolaget TIFA som senare gick i konkurs. Försäkringsbranschens arbetsgivarorganisation varslar idag om ytterligare 2000 försäkringstjänstemän om lockout från och med nästa torsdag. Försäkringstjänstemannaförbundet har svarat med att varsla om strejk för samtliga fältförsäljare också från och med nästa torsdag. Tvisten gäller löner och lönesystem. Inflationen i Sverige är nu uppe i 9,3% på de senaste 12 månaderna enligt pris- och kartellnämnden. Enligt en prognos som gjorts av SPK kommer inflationen vid årsslutet att vara 8,5%, vilket är mycket jämfört med andra industriländer. Israels finansminister lämnar idag in sin avskedsansökan till premiärminister Yitzhak Shamir. Finansministern har utsatts för häftig kritik sedan det blev känt att han i en plan föreslår att den israeliska valutan ska kopplas ihop med den amerikanska dollarn och att den inhemska valutan skulle jämställas med dollarn. Holländaren Josef Luns kommer att avgå som generalsekreterare i den västliga försvarsalliansen NATO enligt uppgifter ikväll i den holländska televisionen. Luns var Hollands utrikesminister mellan 1956 och 72 och NATOs 5:e generalsekreterare. Han kommer att avgå som NATOs generalsekreterare i december. Den polske katolske prästen Henryk Jankowski, som bland annat är biktfader åt Lech Wałęsa, har av myndigheterna i Gdansk uppmanats att infinna sig hos allmänne åklagaren i nästa vecka. Det uppger Ekots utsände Tore Rundgren. Henryk Jankowski misstänks av myndigheterna för att använda sina mässor till att, som det heter, skada Polens intressen och sprida falska uppgifter. De 5 franska stridsflygplan som enligt tidigare uppgifter levererades till Irak i början av veckan har ännu inte överlämnats. Det sa idag Iraks president Saddam Hussein vid en presskonferens. Enligt Iraks president har de franska planen försenats på grund av brittiska och amerikanska påtryckningar mot Frankrike. Men planen kommer att levereras i slutet av månaden, sa Hussein. Enligt en irakisk militärkommuniké har Irak sänkt 2 iranska krigsfartyg i Persiska viken nära ön Sharg. Sport, elitserien i ishockey.
Brynäs Leksand 6-2, Djurgården AIK 4-4, Modo Färjestad 4-1, Skellefteå Björklöven 4-4 och Södertälje Frölunda 7-4. Proffsboxning. Anders Eklund förlorade ikväll tungviktsmatchen i London mot Noel Quarles, England. Eklund förlorade på knockout i första ronden och det var den första förlusten för Eklund under sina 8 matcher som proffs. Vädret imorgon. Götaland och Svealand. Ett regnväder drar bort åt nordost under morgonen eller förmiddagen och följs av lättande molntäcke, 9-13 grader. Södra Norrland får upphörande regn söderifrån, därefter molnigt och 5-9 grader. Norra Norrland, ett nederbördsområde, rör sig norrut. I inlandet och i fjällen blir det snöfall och 1-6 grader på eftermiddagen. SMHI varnar för halt väglag i natt och i morgonbitti i norra Norrlands inland och fjälltrakter. I övermorgon lördag tränger ytterligare ett regnväder in över västkusten och rör sig snabbt till södra Norrland. Temperaturen håller sig mellan 9-13 grader. I norra Sverige väntas längst i norr regn eller snö, annars i huvudsak uppehåll och 1-5 plusgrader. Och det var nyheterna, Kurt Lindberg, Ekoredaktionen.